Hej och välkomna till Öppet hus, digitalt öppet hus på Enskilda Högskolan Stockholm för avdelningen religionsvetenskap och teologi. Jag heter Jonas Ideström, jag är prefekt här på avdelningen och också professor i praktisk teologi. Och vi hade tänkt att vi skulle använda en stund till att få samtala om vilken skillnad kan akademisk teologi göra i den samtid, i den tid vi lever. Det är stora utmaningar vi står inför av olika slag. Och hur utmanas forskning och undervisning i religionsvetenskap och teologi av de utmaningarna? Och varför är det viktigt med en institution som Enskilda högskolan och en avdelning med religionsvetenskap och teologi? Och för att prata om de här frågorna så har jag bjudit in två av mina kära kollegor här. Petra Karlsson Redell och Joel Halldorf. Petra är professor i systematisk teologi och Joel är professor i kyrkohistoria. Och det var inte så länge sedan vi tre tillsammans med ytterligare professor blev installerade här på Enskilda högskolan. Och då höll ni två varsin föreläsning. Och båda berörde ni teman som jag tänker ha med det här att göra. Så därför tänkte jag att det skulle vara fint att få prata lite mer om det. Och du Petra, i din föreläsning tog utgångspunkt i klimatkrisen, klimatnödläget, och liksom grubblade kring och satte ord på hur det här i grunden verkligen utmanar den akademiska teologin och våra tankar kring kunskap och så. Så har du lust att säga någonting av det du delade, hur du tänker kring det och dela det med oss här? Jag upplever det som många att när man väl börjar tänka kring klimatkrisen och när man vågar tänka några av de där tankarna till slut som väcks av det liksom planetära läge som vi befinner oss i, så närmar man sig snart en punkt där det mesta börjar gunga. Det är allt sånt som vi har tagit för givet, både vad gäller våra drömmar om framtiden och liksom nästa generation eller hur livet ska se ut. Det ifrågasätts, men också sånt som vi har tagit för givet som är sant och gott och klokt och rimligt. Och så att de frågor som växer i politiken är frågor om liksom är tillväxt, är evig tillväxt möjligt, är liksom tekniken lösningar eller politiken och så vidare, den typen av frågor. Och när man då befinner sig i ett teologiskt sammanhang som ju alltid av tradition har hanterat de där yttersta frågorna om hur hela världen hänger samman och hur vi kan förstå samspelet mellan människor och så vidare, så sätter ju klimatkrisen även där allting i gungning. Men vad är det nu som vi har tänkt vara ett rimligt och gott tänkande? Som en sån enkel sak som att vi har delat upp, som du Jonas, du är professor i praktisk teologi och jag är då professor i systematisk teologi, och det är typ abstrakt. Jag är liksom professor i abstrakt teologi, du är i praktisk, liksom, konkret. Och den där typen av föreställning, att det finns ett tänkande som liksom är lös, som inte är jordat, som inte har koppling till kroppar, mark och ting, och som är, kan liksom vara rent abstrakta sanningar, att det finns någonting sånt, att människan liksom kan liksom befinna sig lite ovan marken och sväva i den liksom abstrakta sanningarnas rymd. Mm. Den föreställningen verkar ju som att, ja, men det stämmer ju inte, för att vi är ju en del av hela, alla de här ekosystemen och allting som vi är så beroende av. Och då i förlängningen så börjar man ju undra, ja, men funkar de här ens liksom uppdelningarna i de här tankelådorna som vi har? Funkar de? Är de hållbara? Kan vi tänka så här framöver? Eller har vi liksom skapat lådor för kunskapen som har lett oss till en plats där vi inte längre kan relatera till marker och träd och andra arter och varandra och så vidare? Mm. Du ska få fortsätta. Jag skulle bara informera om att vi spelar in. Jag glömde säga det i början. Så att om man inte vill vara med på inspelningen så kan man med fördel stänga av sin kamera. Skulle bara säga det. Ja, men fortsätt Petra om de här uppdelningarna i lådor och sådär. Ja, för det finns ju som sagt, klimatkrisen sätter liksom allting i gungning. Och i teologin så upplever jag också att
att man, när man börjar tänka kring klimatkrisens utmaningar, ganska snart rör sig vid ett gränsland som också har att göra med det som vi har sett som renlärigt och det vi har sett som irrlärigt. Mm. Alltså att det finns många föreställningar som man har liksom velat skilja ut från det som är kristen tro. Och jag håller bland annat på med samisk andlighet mycket just nu. Och då ser man ju att mycket av det som är liksom en form av naturmystik eller möte med Gud i, på fjället eller i, liksom, i samspel med renarna eller sådär. Den typen av föreställningar, den var ganska tidigt misstänkliggjord från liksom kyrkligt kristet håll. Nej, men det där är inte riktigt. Det där är inte liksom det som är den här lite mer inomhusreligionen som vi är vana att tänka liksom kristen tro som. Eller det som är den här abstrakta tänkandets religion. Utan det där är nog någonting annat. Och så, liksom så skapar man en gräns mellan det som är renlärighet och det som är irrlärighet. Och nu när jag ser på teologihistorien med liksom klimatglasögon så tycker jag att det är ganska mycket av de där gränserna som dras vid en punkt där man också kanske börjar ett liv som i förlängningen inte är hållbart. Men tänk om vi hade haft en andlighet som också hade kunnat låta oss ana Gud i markernas helighet liksom, på ett annat sätt. Hade vi då betett oss annorlunda mot marken under våra fötter? Och det där finns ju liksom i teologihistorien massa olika sätt på vilket jorden, marken, växterna, ekosystemen har varit heliga sätt som uttryck för det gudomliga. Men flera av dem har vi liksom lärt oss att liksom skilja bort oss ifrån. Så den typen av gränser upplever jag förflyttas i ljuset av de stora utmaningar som vi ställs inför i klimatkrisen. Ja, det är verkligen väldigt grundläggande liksom föreställningar och tankefigurer. När jag hör det så är det mycket sånt här som man inte ens tänker på, men som vi någonstans rör oss med föreställningar om. Precis. Jag tänker en sån här grej som jag är uppvuxen i frikyrkan själv. Och då var det ju lite sådär att det var liksom finare och mer på riktigt att möta Gud i kyrkbänken än det var att möta Gud i svampskogen. Liksom. Och, det där, och hur skedde det, den här inomhusguden som var lite finare än utomhusguden? Liksom, när uppstod den i teologihistorien? Så där. Ja, men det är spännande, för du tänker här och nu, men precis det här sista exemplet visar också att det här är långa processer vi talar om, liksom hur sådana här tankefigurer, idéer, föreställningar, förhållningssätt har skapats och utformats. Och så man anar ju också att det är väldigt genomgripande arbete vi står inför, att tänka nytt, tänka om, men kanske också hitta resurser i sånt vi har övergett tidigare och så vidare. Ja, men spännande, Petra. Vi ska få återvända med ett litet samtal och få anledning att återvända kring en del du har pratat om nu. Joel, när du föreläste här så tog ju du din utgångspunkt i den här omfattande digitaliseringen som ju präglar vår samtid och som vi alla ju liksom är en del av. Och det här är ju det vi står mitt uppe i nu är ju ett tydligt exempel på det. Och du har ju då funderat lite grann på hur den här digitaliseringen påverkar vårt läsande, hur vi läser, förhåller oss till text men också till kunskap och kunskapande. Har du lust att dela några av de tankar du reflekterade över i din föreläsning? Jag har tänkt mycket på det här de senaste åren och jag har kommit tillbaka till en sån här som urscen i mitt eget liv som är då när jag var 10 år gammal och står då på estraden i den församling där jag växte upp, också en frikyrkoförsamling. Och så står vi uppradade 10-åringarna i församlingen och vi tittar ut över de här ganska välfyllda bänkarna och det sticker lite i ögonen av strålkastarljuset och så hör jag då mitt namn när ropas och så går jag fram till min söndagsskollärare, vithårig farbror. Och så räcker han mig då min första egna bibel. Och det var en sån här med liksom skinnbandaktigt. Det var ju fejkskinn då, men väldigt mjukt. Och så var den här guldgraverade texten. Och så var de här lövtunna, prassliga sidorna som man vände. Med andakt och ett läsband. Och man gjorde inga hundöron eller så, utan man la ett band då i texten för att markera vad man var. Och den bibeln då läste jag. Och det var väldigt tydligt för mig genom
själva liksom den fysiska formen som den här boken hade. Att den här boken är inte som serietidningarna eller de andra, utan den här boken är någonting som ska läsas med en särskild andakt och närvaro. Just. Jag tänkte att jag, även om jag inte skulle liksom ha trott på Bibeln, så var det så starkt budskap i själva formen, den materiella formen, sa någonting om vad det här är för text. Och det där har jag tänkt på rätt mycket i mitt liv, får jag säga. Och hur det här förhållandet mellan form och innehåll egentligen är och hur det ska se ut då. Och jag har fått tillfälle och verkligen liksom, det är en av förmånerna när man är på en högskola inom akademin, att man får tillfälle att verkligen fördjupa sig i frågor som är viktiga för en. Jag har jobbat med frågan just ifrån digitalisering. Vad händer då? Är det samma sak? Om jag har samma text, men om jag byter form då, så att jag läser den på en telefon, om jag läser den här bibeltexten på en telefon, är det samma text då? Är det samma sak att läsa då? Eller händer det någonting med texten och mitt förhållande till texten när jag skiftar format då? Och det här är ju en del av den här liksom digitala revolutionen som vi har gått igenom, det här skiftet ifrån tryckta böcker som på något sätt centrumet i vår kultur, det man kallar Gutenberg-galaxen efter Johan Gutenbergs tryckpress som kom på 1400-talet. Och det tryckta böcker, tryckta tidningar var det dominerande sättet att kommunicera med varandra i Europa från ungefär 1500 och fram till slutet av 1900-talet. Och sen tar skärmen över mer och mer. Och vad händer då? Här kan man ju gå till sin egen erfarenhet och sen så försöka se och jämföra och läsa i både forskning och samtal med andra. Och en sak bara som väldigt konkret är hur läser vi när vi läser texter på skärm? Ja, oftast är de här texterna ganska korta texter. Det är mycket sms, pushnotiser, sociala medieuppdateringar. Vi kastar en blick på telefonen, läser av vad som står, så lägger vi den ifrån oss. Det som det verkar ske är att vi läser hastigt och vi skumläser texter på skärm väldigt mycket. Och det är en utmärkt egenskap att kunna läsa en text hastigt, kasta en blick på den och förstå ungefär vad den handlar om. Så. Och en kompetens som man har övat, som vi har övat upp som kultur. Ungefär 1000 år har vi skummat texter och lärt oss att skumläsa texter. Utmaningen idag är att vi använder skärmen så mycket för mediekonsumtion att vi nästan bara skummar. När man tittar på unga människor i åldrarna 15-24 så i sin mediekonsumtion så läser man i genomsnitt på en dag ungefär 4 timmar använder man skärm, inte för att läsa utan också för rörlig bild då. Ungefär 20 minuter läser man tryckta medier. Och läser på papper då. Vad uppstår det från för en kultur ur praktiken, övningen, vanan att framförallt ta till sig information i det här formatet? Vad uppstår det för typer av samtal? Vilka typer av samtal gynnas av den här hastiga textkonsumtionen? Där finns det också forskning som visar att dels så fylls det offentliga samtalsrummet med det man kallar för oredigerad input. Det vill säga vi har alla tillgång till att lägga ut vad vi har på hjärtat för stunden. Och det är inte som tidigare att det går igenom, texten silas genom en redaktör som säger hörru, ska du kanske tänka efter en gång till på det här? Ska du verkligen formulera det sådär som det var i den gamla tryckpresskulturen? Så du får en omedelbar input då. Det är också så att texter som är emotionellt laddade med speciellt känslor som vrede eller slags indignation och upprördhet tenderar att bli mer populära i såna här typer av informationssystem och ekosystem. De sprids mycket mer och de delas i sociala medier, de delas på Twitter och på Facebook och såna saker. Och det här tror jag alla
vi kan känna igen den här problematiken. Och lösningen är såklart inte att kasta bort telefoner eller datorer och sådana saker. Vi kan ju också göra otroligt mycket gott med det. Och det kan vara bra ibland med känslor. Och det kan vara bra ibland med att passionerna kommer fram. Och att vreden kan komma fram. Det kan finnas fog för det. Men det handlar liksom att vi på ett medvetet sätt inte bara tänker jag. Och nu kommer en teknisk innovation. Den kan användas på det här sättet. Då använder du det precis här. Utan att vi också tillsammans bara får säga så här. Okej, det här hände just nu. Vi gick igenom den här revolutionen. Den här tekniken finns tillgänglig. Hur bör vi använda den på ett konstruktivt sätt? Finns det risk att det kantrar över åt något håll i samtalet? Vi förhåller oss till kunskap och sådana saker. Speciellt då, om jag får knyta an till det som Petra sa till slut. Speciellt som att vi står inför så komplexa problem. Mm. Om vi inte kan läsa och ta till oss eller reflektera kring svåra frågor på ett nyanserat sätt, då riskerar det skapa låsningar i våra samtal på ett sätt som skapar stora problem. Så det har jag ägnat mig rätt mycket åt på sistone, att fundera kring de här sakerna. Mm, spännande, tack Johan. På något sätt så tänker jag att ni båda talar om ett behov av att reflektera över liksom hur vi läser, förhåller oss till, tar in världen. Alltså i ditt fall är det väldigt konkret texter, Joel. I ditt fall, Petra, handlar det ju faktiskt om hur interagerar, hur läser vi av, hur gör vi kunskap, hur skapar vi förståelse av den tillvaro och värld vi liksom förhåller oss till. Mm. En fråga jag skulle ställa till er då, om vi funderar lite på de akademiska institutionerna. EOS är ju en sån, men det finns många sådana. Utifrån de här, det ni tänker kring de utmaningar ni ser, vad ser ni liksom, vad har akademin för roll i det här? Alltså dels, hur kan det utmana det som sker vid akademiska institutioner i form av utbildning och forskning? Men vad ser ni också att akademin faktiskt skulle kunna vara med och bidra till? Alltså vad skulle vara viktigt för akademiska institutioner att liksom ta tag i här och bidra med? Vad säger du, Petra? Är det någonting, någon utmaning eller någon resurs i vad gäller de akademiska institutionerna som du tänker? Hej, hej! Nu kom min dotter hem precis. För att återvända till klimatkrisen så har det verkligen, så är det någonting som har drabbat mig personligen väldigt djupt och hårt. Jag vet att det är olika hur mycket man tar in det där, så men jag har tagit in det ganska rejält, tror jag. Men och det som händer då är ju att man upplever, okej, vi står i, och jag menar det är ju en revolution, det är ju revolutioner i vår tid liksom på flera olika sätt också, det som du pratar om, Joel. Och så liksom man vaknar upp och ser, okej, nu står vi i det här, och var befinner jag mig då och vad kan jag göra? Jag jobbar med teologi, liksom, på vilket sätt kan det bidra? Och jag upplever nog att snarare än att man skulle kanske kunna tänka sig då att ja, men teologin, vad har den att göra med det här? Handlar ju om teknologi eller teknik eller liksom politik. Men jag upplever att teologin är otroligt kraftfull. Och att det finns så mycket verktyg just för att vi har att göra med det som är det, hela tiden frågan om det yttersta, om människans plats i helheten och om människans kunskapsresa. Och i våra klassrum så har vi ju varje dag djupgående samtal om vem vill jag vara, vem är jag i relation till planeten, vem är jag i relation till alla andra varelser, och också förstås det som Joel är inne på med vad är läsande och vad är kunskap och vad är tänkande. De där yttersta liksom frågorna, stora frågorna om livet och människans roll i helheten ställer vi ju varje dag, och jag upplever nog att på ett sätt så har nog med de liksom ökande kriser och alla de problem som vi står i, både i relation till krig och klimat och så vidare, så upplever jag nog snarare att uppgiften som lärare i teologi är liksom, blir mer meningsfull och känns mer kraftfull. Vad tänker du om det, Johan? Nej, men jag tror att vi lever inte i en tid, alltså när någonting förändras dramatiskt så blir vi ju väldigt oroliga, för att vi vet ju inte vad det kommer att leda till. Framtiden blir väldigt osäker, och det tror jag är en känsla som finns kulturellt nu. Klimatkrisen, hot mot demokratin,
Känslan av att liksom vårt sätt att kommunicera inte tar oss närmare varandra utan snarare skapar mer vrede och polarisering i samhället. Och så. Och här tror jag att det är väldigt viktigt att få liksom, alltså vi har mycket obearbetat inom oss, saker som inte nödvändigtvis vi behöver så att säga, som vi också behöver processa intellektuellt och fördjupa oss med och också få tillfälle att samtala med varandra. Och det här är ju den stora förmånen med liksom en plats som en akademi och en högskola. Att man får ta den tiden och jobba med de här frågorna. Precis som Petra säger, vem är jag i detta? Hur vill jag leva? Och försöka både liksom skapa den här orienteringen men också hitta en slags medvetenhet i vilken väg man väljer framåt. Vi kan ju bara gå framåt, tänker jag, som historiker. Vi kan inte gå tillbaka. Nostalgi i den meningen är hopplös, men vilken väg vi tar framåt, både som enskilda och som kulturer och som kyrka och som församlingar, det är en ganska öppen fråga. Och här är det inte bara så att vi ska hoppa på den senaste trenden eller vad ingenjörerna nu har utvecklat, utan att man liksom, att vi lite tar ett djupt andetag, samtalar, reflekterar, läser och funderar, vart vill vi gå? Det tror jag är en väldigt viktig liksom existentiell fråga med stora liksom politiska implikationer också. Mm. Om man skulle bli lite mer konkret så där och se på ert sätt att undervisa, alltså det liksom de både när ni undervisade men också som forskare, för jag vet att du Petra någon gång har uttryckt att vi måste liksom som akademiker och del av den västerländska akademiska liksom kulturen inse att vi är någon mer också en del av problemet. Alltså vi har varit med att skapa den värld vi står i. Alltså i förhållande till det, och ni tänker kring er undervisning, både i förhållande till det med läsandet, hur man läser, men också de här klimatnötlägesperspektiven, och ni blir lite konkreta. Vad ser ni själv? Ni skulle behöva liksom... Hur utmanar det ert sätt att undervisa, ett sätt att forska? Och därmed också, hur skulle det kunna utmana oss som institution här? Om det skulle bli lite ännu mer konkreta där, vad ser ni? Ja, en sak som jag jobbar med just nu i koppling till det samiska är ju flera samiska teologers önskan om att vi ska påbörja en avkolonisering av nordisk teologi. Alltså att vi i majoritetskulturen i de nordiska länderna, vi förstår inte hur privilegierade vi är, och vi har inte sett att vi har faktiskt stulit mark från urfolk och så vidare. Och att det här liksom, att man kan se trådar av sätt att tänka så i den nordiska teologin. Och i mycket av det som jag själv har tänkt att ja, men det här är god och bra teologi och inkluderande och allt vad det kan vara. Och så börjar man ana att, men oj, jag, ja, precis som du säger, jag är kanske en del av problemet. Och jag upplever ju att i klassrummen på EHS, det, jag lär mig så mycket där, för att jag som lärare så är jag... Jag är nyfiken, tror jag, på vad studenterna kommer med och vad de har. Och jag upplever att det finns utrymme för den typ av kunskapsresor där vi också liksom vrider och vänder på det som är oss själva och vårt eget. Och att se att det som jag kom hit med och trodde var liksom receptet för den goda vägen framåt eller den goda teologin eller så, kanske visar sig vara någonting helt annat. Mm. Och där upplever jag ofta att just det mötet med både andra teologiska traditioner, som ju man ju får mycket av på skolan för att den är så pass, det är så pass ekumenisk miljö, eller mötet med andra discipliner också, och i det där fallet också den samiska traditionen, att det verkligen är djupt givande för en både som människa, men vilket också känns som att det är ett bidrag som jag tror att vår tid och samhället behöver. Mm. Mm. Tänker du, Joel, alltså kring det här med läsandet och vårt sätt att undervisa och forska och sådär, vad är utmaningar tänker du? Ja, men vi har precis haft sista föreläsningen här i en kurs om läsning under 2000 år då vi började i den första textteknologiska revolutionen, som var liksom frågan varför Jesus läser i bokrullar och Paulus läser i häften då. Kodex här, som det heter, och sådana böcker vi känner. Och sen har vi gått fram liksom genom historien och sett alla de här revolutionerna utifrån en slags tanke på att om vi blir bekanta med vilken väg som har fört oss hit, då vet vi lite mer hur vi hamnade här, vilka vi är och också hur vi kan gå framåt då.
Och då avslutade vi med att tillsammans reflektera över vilka utmaningar finns det att vara församling då i vår tid? Vilka utmaningar står man inför? Och då talar vi om, ja, går det att ägna sig åt så att säga andlig läsning på en skärm? Eller finns det en poäng i att försöka slå vakt i de fysiska böckerna? Eller finns det andra sätt att använda den nya tekniken för att både till egen uppbyggelse och också för församlingsgemenskapen? Vad händer med samtalen inom en församling när vi också kan se varandra uttrycka politiska uppfattningar och annat i sociala medier? Hur ska man förhålla sig som det, som präst eller pastor i en sån gemenskap? Och en rad liksom andra väldigt så här konkreta handfasta frågor. Och det tycker jag tror jag är viktigt, att inom akademin så får man ofta, liksom, det finns ofta en kritik att det är världsfrånvänt och det är elfenbenstorn och sådana saker. Men jag tror att det är rätt få av oss som är, i alla fall på EOS, som känner igen oss i den kritiken. För alla som jag vet, där kan jag se väldigt tydligt, det finns väldigt tydligt en egen liksom nerv. Man är intresserad av en fråga för att det berör en på ett personligt och existentiellt plan. Det finns en teologisk nyfikenhet. Och det är därför man undersöker den. Och det är det man också som lärare har som ansvar, tycker jag, att liksom visa på. Vad är den praktiska relevansen av det här? Varför är det här viktigt att kunna? Och i nästa liksom följd, att man också hela tiden i undervisning knyter tillbaka till vardagsverkligheten. Hur är det att leva? Hur hjälper det här oss att se vårt samhälle, kyrkan, mitt liv i ett nytt perspektiv och så? Det tycker jag är den pedagogiska liksom utmaningen, och det är väldigt, ja, väldigt spännande. Tack Petra och Joel. Det skulle vara spännande att fortsätta prata. Men det här samtalet fortsätter här på högskolan, och det finns en möjlighet för alla som önskar att faktiskt kliva in och bli en del av det här. Som du var inne på, Petra, så slås jag också av att det här är en skola, som många andra naturligtvis, men ändå präglas tydligt av att de röster som kommer in blir också delaktiga i det gemensamma skapandet av kunskap. Både i utbildning på grundnivå, avancerad nivå, men också i forskning. Så välkomna att bli en del av det samtalet och utforskandet här på Enskilda Högskolan Stockholm. Det finns information på vår hemsida. Men vi säger tack och adjö här och nu. Klockan 16 så fortsätter vi med lite mer information om de olika programmen vi har. Men nu säger vi tack och adjö för nu. Hej!